Understandable, have a good day. Banus, jag vet att jag har skit också, jag har inte spelat på länge. Ja, men jag har alltid varit skit, så... Fitta. No worries. Just, don't be rage. För om vi rage... Don't be rage. För om vi rage... Video... If we are rage, then video will be bore. Ja, men... So, no rage here, man. Yes, we are very bad player. Hello team, Rush Bisuka. Är du efterbliven? Okej, ska vi gå A eller? Kom han här eller? Jag är skräp. Oh shit. Men vad är det för jävla gruppvåldtäkt? Men vad... Statistiskt sett, 9 av 10 personer tycker om gruppvåldtäkt. Jag plantar här, så vi får lite cash bonus. De är skitdåliga! Vi förlorar en hel, och sen... Ja, men de är skitdåliga nu. Lite där mage. Ja, jag... Snyggt! Ja, jappen, så att säga. Kan du kolla? Jag ska planta. Han kom efter mig, men jag hann. Nej, jag... Oh, jag hann planta. Jag ska göra lite, you know, lite... Suppressing fire maneuver. Nej, det behövs inte. Tack för Akon. You my no guy. No problem. Tack för bomben. Tack för att du droppade den skit långt ut, så jag dog nästan när jag tog ut den. Dem flick, man. Dem flick. Is faggot home? No faggot machine broke. Mr. Faggot not here. Faggot machine broke. Understandable, have a good day. Nej. Tack så mycket, tack. Jag ser honom. Han plantar i smunken. I smunken? Ja, det fan. Du, alltså jag fick en stick one. Han är väl här också? Men nej. Jaha, båda döda. Jaha, lol. När fan? Döde jag ena? Jag märkte inte. Jag spred bara in i smoken. Jag märkte aldrig att du dödade honom. Men what the fuck? Där. Han är den här en plantar i smoken igen. Nikola hacks. Bomb machine broke. Bomb machine broke. New phone, who this? Buddhister be like new life, who this? Aim machine broke. Check out my new case. Groundwater. Da dam. Da dam. -72. Inte aim skit, alltså det här går inte. Men alltså du tog honom ändå, så det gör inget. Men du såg du jag missade 4 skott, alltså. Ja, men såg du att jag missade 85 skott, eller? Nej, ja, exakt. Men jag, men du är ju dålig ändå, så det spelar ingen roll. Ey, shut your bitch ass the fuck up. Du, jag hör steps, men gud vet varifrån. Aha, nyckel. Bra jobbat, alltså. Ska jag ta honom härifrån, eller? Alltså, ser du inte honom? Jag var inte där. Jag var inte där. Nu på andra sidan mappen. Ser du inte honom? Ja, det där var fett snabbt. Ja, det var det.